Vänta, nu ska jag bara spela in detta. Så ja, what's up, what's up? Ja, yeah, det blir som de andra. Ikväll. Sorry, vänta. Kom precis in om dagen hemma. Kört ett streck. Jag hört Malmö vinna SM-guld. Första detta decennium, så vet. Men vi gör så som de andra dagarna. Jag kör knappt som dagen och sen bara får ni se videon när vi har spelat in. Så idag så har vi då haft en ADR som är det här om att du får köra en viss mängd, det heter poäng. Eller rättare sagt ADR light. För den fullständiga ADR-utbildningen är 4-5 dagar. Men det innebär då att om du har den här BCD-utbildningen, köp proffsfyrverkerier, så får man räkna ut om det är vilken klass. Det finns 1-1-1-4. Och då är det olika poäng. Så upp till 1000 poäng får du lov att föra med i din bil. Om du har det här. Annars får du inte göra det. Så då ska man ha gått en ADR. Det gäller inte konsumentförverkerier. De går under annan. Det är en viss antal kilo. 5 eller 10 kilo med konsumentförverkerier. Men här räknar man på ett annat sätt. Så det beror på effekten. Så vissa effekterna kan ha 100-tals kilo. Vissa har inte så många kilo. Så det var det förmiddagen. Sen har vi då gått igenom alla de här med tillstånden. Vad som krävs för att man ska få lov att skjuta och förvara. Och man måste ha ett uppskjutningstillstånd. Så jag ska kontakta min kommun omedelbart imorgon. Sen under eftermiddagen så har vi gjort något som heter eldskrift. Finns på film. Det är coolt, roligt, ändå coolt. Sen har vi då gjort samma våra one shots, one lines. Ni kommer att få se det på filmen också. Tårtorna, Girandola. Varit ute och skjutit iväg dem. Det var fan kul. Och sen har vi bara haft avslutning. Vi fick våra intyg och liknande. Gick igen och löp på lagret. Men det var ingenting som jag ville handla nu, utan jag ville vänta in där. Jag fick ju bara köpa konsumentförverkare ändå. Så att... Jepp, jepp. Hoppas ni har gillat de här dagarnas video. Hoppas jag vet, jag måste spela lite andra videos också. Jag bara hoppas jag kan få det tillståndet snart. Fy vad feta videos jag kommer kunna göra. Ja. Men som sagt, alltså jag kommer även göra andra videos. Det är inte bara förverkare-videos. Jag har massor med energidrycker som jag inte har testat. Men tror eller ej, det finns lite andra grejer. Men förverkare är kul också. Såklart. Det är det bästa. Vi ska göra what's in the box. Jag har massor med andra grejer. Men ja, håll till god om dagens videos. Hej, hej, hej! God morgon, pyrofolk. Och andra kära tittare. Frukost idag igen. Men på helgen har de fan till mig bacon. Men ändå en enkel frukost. Redo för dagens äventyr. Vad heter detta? Eldskrift? Ja, ja just det, eldskrift. Ja, det om man inte behöver säkra lite mer, vad tror du? Har ni haft där så har vi satt två ögon så har det blivit en katt istället. Verkar stå rätt så stabilt. Ja. Ja, va? Smyga med den och snuka på dem. Dels då bättre än andra. Ja, så det är den som har limmat som har tabbats alltså. Ja. Ja. Åh, vad vilken snygg känning. Nästan skrämmande bra. Kikar man lite nu så blir det ju ett A med en gul grej där uppe. Ja, den är lite vild den jäveln. Absolut. Det måste ju vara grymt när man gör långa meningar med detta här liksom. Ja, det är tematiskt väl. Ändå hade vi väldigt lite tejp. Experterna kan gå ända fram till fjärsen. Oj, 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 oj. Jag tyckte inte den var så bra den gula. Den märkte upp där. Det var lite väl mycket tejpansamling där, vilket man kan ha i åtanke att försök hålla nere tejpen. Vi försökte få den att slockna samtidigt och det var ju ganska bra faktiskt. Ja, det gjorde ni bra. Ja, det var grymt. Det var verkligen grymt. Ja, det var grymt. Apropå långa meningar så den längsta vi har gjort det var ju på vid strand och hotell på Borgholm där. Och vad var det nu? Grattis Blend 25 år. Det var 8.
Nej, det är så vackert alltså. Helt otroligt. Här ser man ju chef när jag monterar från... Och alla samma färg också, det var trevligt. Men de här kommer ju flytta mycket snabbare, det hör ju. Våran brann är ju nästan 5 minuter. Ja. Det är ju lite vätande. Ja. De här skulle man kunna ha som ögon på Halloween. Ja. Någonting, 2-2 är ju... Ah. Ja, det var häftigt. Och nu satt samma som en One Rose och en Tårta. Tre olika modeller. Och en annan modell, två av dem. Fina grejer, fina grejer, stödiga saker. Sen har vi preppat tårtorna som är tre olika vinklar, så den blir på det hållet. Och den blir på ett annat håll. Och sen en på en platta rakt upp. Så alla gjort lite olika kreationer. Men de är ganska pricey. Shit, vad snabbt det gick! Herre jävlar! Vad fan! Var det? Okej. Okay. Skulle båda gå så fort eller övertända dem? 3, 2, 1. Det coola. Häftigt. X-Factor. Taget. Ja. Varsågod. Då kör vi. 3, 2, 1. Coolt. Vi fick upp den starkt i minuter. Jävligt bra. Tack för oss. Stiligt. Oh, oh. Wow. Okej, de var inte... Det var riskavståndet.